Tamtam sexenio el ar sexet fosugunio. Scriv utan prefix. Sorry, 33. 33 kilogram dar. Da ar. Kilo betidar tusen. Gram. So we har 33 multiplicado por 1000 es 33,000. Jag gör lite fortare nu. B. Här är 6,2 kilogram. Det här 6,2 multiplicerar med 1000. Så har vi 6200 gram. C. Har vi 25 gigabit. Eller gigabyte. Giga betyder miljard. Så har vi 25. Multiplicerar 10 på 1 till 9 byte. Eller 25 miljarder byte. D. 7,2 megawatt. Mega betyder miljon, så har vi 7,2 multiplicerar 10 på 1 till 6 megawatt, så har vi 7 miljoner 200 000 watt.